När jag gör frontside boardslide brukar jag tänka på att ha ganska mycket fart så du får ett gött glid på railet. När jag poppar upp i frontside boardsliden så gör man 90 grader med brädan så man landar i en frontboard. Men ändå har kroppen kvar vriden så man ser ner mot själva landningen. När ni är uppe på frontboarden, tänk på farten då, för den gör mycket för balansen. Och försök pricka in railet och i mitten på brädan så ni får en balanserad slide då liksom. Man kan börja på ett mindre rail som ett flat rail eller liknande för att hitta den perfekta balansen då till sliden. Och sen kan man ta det vidare till större grejer. I slutet på railet ska man då tänka på att vrida tillbaka brädan till det vanliga, rakt igen. Och farten spelar mycket roll då för avgången. Den blir mycket enklare med mycket fart. Då flyger man mer ut och kan landa och åka vidare.